Hej, det här avsnittet handlar om hur du roterar text rakt i InDesign. Först skriver du en text med textverktyget, sådär. Och sedan tar du markeringsverktyget och markerar din ruta, så. När du då tar roterarverktyget här, så ställer du dig i det hörn som ska neråt. Och om du håller ner Shift-knappen samtidigt på tangentbordet så roteras texten i raka steg så här. Först så, sedan så. Då blir det rakt och bra. Och det var det.